Varmt välkomna ska ni vara till GFA och Studio Kalmar FF som är tillbaka med Petra Len och Nils Fröling. Ja, Nils Fröling. Egentligen brukar vi ha Marcus här, men du var rätt sugen så du smög in här lite ja, före. Ja, fastän man vill ju vara först. Jag hörde ett rykte också här i korridoren om att vi eventuellt skulle bli lite hijackade här av Nisses hörna. Tyckte Filip Zakvikidis? Jo, han tyckte det. Han ville att jag skulle börja med att säga välkommen till Nisses hörna. Men ja, så blev det inte. Men jag tänker, du har ju ändå liksom Nisses hörna här nu, lite. Ja, lite grann. Jag känner mig hemma nu. Alltså. Vad hände med Nisses hörna? Och berätta, vad var Nisses hörna till att börja med? Nej, Nisses hörna var en grej. Vi gjorde en egen Instagram vid laget och någon fick briljanta idén att jag skulle vara programledare där och vi gjorde en intro till den och en melodi och allting. Skulle vi lära känna de nya spelarna och spelarna i laget, så fick jag grilla dem lite. Uh-huh. Nej, det var lite kul faktiskt. Men vad hände med Nisses hörna? Varför låste det? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det var jäkligt roligt i början och sen så dog det lite. För att säsongen kanske inte gick som vi ville. Och, och det blev lite, vi kanske inte ska skämta på sociala medier när vi inte får med oss alla poäng vi vill. Och så. Just det, för det började gå lite knackigt där. Mm. Ja, och då är det svårare att göra content. Ja, det är det ju. Det är det ju. Peter, på tal om lite knackigt här nu. Du har ju sett alla matcherna med FF. Hur är din känsla så här nu när man har sett både Landskrona, Oskarshamn? Och Malmö för den delen. Ja, det märks ju att laget är en process. En inlärningsprocess. Att man har snappat vissa delar. Kanske inte fullt ut i andra. Och liksom det blir lite krockar märker man ute på planen. Mentalt kanske hur man tänker och sådär. Och det får ju lite konsekvenser då i beslutsfattandet. Bland annat senast mot Landskrona. Det blev lite onödiga omställningar på laget och sådär. Så men det märks ju att det finns mönster i det här som är tydliga. Men sen ska man liksom få ihop helheten nu också. Men sen ska man ju också veta att det är tidigt och att alla har inte varit i träning, inte samtidigt. Man har inte spelat ihop kanske tillräckligt mycket och sådär. Så att det kommer att ta tid. Ja, på tal om inte varit i spel än, du är fortfarande lite sliten. Vad har du för, ja, för skavank? Ja, förra säsongen var ju en väldigt tuff säsong för mig. Jag fick ju problem där med knät och sen så har jag ju några problem följt med mig in i den här säsongen. Men jag känner mig pigg. Jag har varit i full träning nu i en och en halv vecka. Men vi har hållit mig från de här träningsmatcherna. Bara säkerhetsskäl. Så förhoppningsvis så är jag på plan igen i matchsituation. Du är 20 år och fyller 21. Lite oroväckande att du sa att jag känner mig som en gammal gubbe. Utveckla det. Nej, det blir ju svårt nu när man har varit ledig och det är svårt att få den matchningen i kroppen liksom, själv i gymmet och gå ut och springa och så här. Det är svårt att få fotbollsmässigt igång kroppen liksom. Och sen så när man kommer tillbaka hit och så är det full rulle direkt liksom, och så på ett hårt konstgräs liksom. Det kan ta på en. Men jag tror att det är lite mer individuellt det är mer individuellt. Mm. Så andra kanske klarar det mycket bättre, men för mig så har det varit lite tuffare. Du har ju en spelstil som är väldigt all in så att säga. Är det någonting du tänker på att du ska liksom kanske behöver överväga vissa situationer lite mer och kanske inte kötta för mycket liksom hela tiden? Ja, väldigt svårt för oss om någon säger till mig gå 70% så jag har svårt för det. Liksom för när jag går ut på plan så är det alltid 100 eller ingenting liksom. Och jag behöver nog få in det där lite när någon säger gå 80% på den här övningen och sen 70 där. Mm. Så jag måste lära in det beteendet. Men jag tycker ändå att jag är på god väg där. Men ibland så blir det att jag går 100 när jag kanske inte ska göra det. Ja, vi pratade om det innan. Du är 20 år nu och fyller 21 här om någon månad. Ung och ändå mycket erfarenhet, och när jag säger erfarenhet så är det erfarenhet utifrån att trassla sig ur skrynkliga situationer om vi pratar om Kalmar FF senaste två säsonger. Hur tror du det kommer liksom påverka dig som fotbollsspelare i framtiden? Ja, alltså om man hamnar i en sån här situation igen så vet man ju vad man ska göra, vilken inställning man ska ha, vilken mentalitet man ska ha
och allt det där. Så det tror jag att jag kommer ha med mig. I alla fall från de här två senaste säsongerna. Så det är, ja, mest det tror jag. Vi måste ändå ställa frågan om den nya Henrik Rydström som tränare. Hur har din bild varit? Min bild har varit väldigt bra. Han ställer krav på oss som det inte har riktigt varit innan. Och spelidén som vi har är väldigt rakt framåt, sätter oss offensiva i bra positioner och bra lägen på plan. Så det är som vi inte riktigt har haft innan. Så det känns otroligt bra faktiskt. Det är riktigt kul. Så förhoppningsvis vi är offensiva får mer boll och får ja, mer hjälp i offensiven. Liksom. Du spelade ju lite under Henrik hösten 18. Mm. Där. Du fick ju speltid då. Mm. Så det var ju lite åt det hållet redan då. Mm. Hur ni agerade då den hösten. Mycket mer possession än tidigare. Så du känner igen delar av det nu eller? Ja, det är absolut. Ja, det gör jag. Det gör jag. Så det är inte någonting riktigt nytt för mig. Så det är roligt att komma tillbaka till en sån spel, ja, idé och spel som vi vill ha här. Så det är bara roligt. Orkar du med teorin då? Jo då, för fan. Det är lugnt. Det är lugnt. Är det roligt med teori? Eller man får ju liksom, fördomen blir ju att teori är lite så halvtråkigt, men hur upplever spelarna teori? Ja, jag tycker det har varit jäkligt bra. Vi är fullt fokus hela tiden liksom, men det, man får ju lära sig saker om fotboll som man inte riktigt, ja, inte riktigt hade tänkt på innan liksom. Hur man ska göra i den situationen, för man går igenom alla situationer egentligen. Så om man hamnar i en sån, vad ska jag göra då? Defensiven och offensiven. Så det är lärorikt där. Mm. Det är också tänket att träningen ska vara så svåra så att det blir enklare på match. Mm. Är det så? Mm. Man sätts i svårare situationer på träningen än vad man gör i matchen, i alla fall som vi tränar nu. Vi försöker få fram liksom, okej, vad ska vi göra när det är tre stycken runt dig? Liksom, hur kommer vi loss därifrån? Hur kommer vi loss från en hög press liksom, och sådana där saker? Så om man har med det i träningen så får man ju med det i match. Så det är det vi försöker slipa på nu. Det är ju ingen hemlighet att ambitionen för dig personligen är att ta dig vidare i din karriär. Känns som att det kan ske när som helst. Hur går tankarna kring nästa steg? Jag har inte tänkt så mycket på det. Jag var ju skadad förra säsongen. Så där mitt tankesätt har egentligen varit att komma tillbaka så snabbt som möjligt och börja spela fotboll igen. Och sen nu är jag igång och allt det där. Sen får man ju se vad som händer, det vet ju inte jag. Men jag försöker leva i nuet nu. Liksom och jag är 100% på träning, match och i teorirummet. Så det är där jag är just nu. Ja, förlåt, har ni börjat prata förlängning någonting, kan man efter? Nej, inte riktigt än. Nej. Inte än. Hur är livet som fotbollsspelare i Kalmar FF och i Kalmar 20 år gammal i februari under en pandemi? Ja, det är väldigt mycket att man kommer till träningen, tränar, går hem, äter, sover och sen repeat. Liksom. Det är så min vardag ser ut egentligen. Sen ibland så blir det ju att man träffar någon i laget, kanske man sitter och spelar eller någonting sånt där. Men du, vi har ju en cupmatch som väntar. Ja. Cupen för dig. Mm. Du har ju spelat några cupmatcher i alla fall. Så. Det har jag gjort. Fem totalt, va? Ja. En i Åtvid, fyra Kalmar FF. Och du var du med på alla tre gruppmatcherna förra året? Ja, det var jag. Det var jag. Då gick det ju hyfsat bra. Vad är känslan med cupen då? Ja, det är klart att man är ju med i cupen för att vinna. Det är ju det man vill göra. Mm. Man vill ju alltid vinna. Så det är i alla fall min inställning till det. Liksom. Sen så har vi inte riktigt pratat så jättemycket om vad våra mål är i svenska cupen. Mm. Men självklart så är det ju i hela laget att man vill vinna. Så är det. Hur ser du på gruppen då? Ja. Umeå, Brage och Djurgården. Ja, det är en tuff grupp egentligen. Det är ju klart det. Brage har vi ju mött innan. Djurgården har vi ju i serien. Så ja, jag kan tänka mig att vi vet ganska mycket om de här lagen. Umeå har vi aldrig, ja, jag har aldrig mött dem. Så det kan ju också bli en spännande match. Så vi får se vad som händer. Det ska bli kul. Är du tillgänglig på söndag?
Det hoppas jag att det är. Spännande. Lite breaking news här då i studio Kalmar FF. Matchen är på söndag. Mm. Klockan 12, va? Klockan 12. Mm. Och här på Gasten. Alla lag kommer hit nu för tiden. Ja, det är lite skönt. Alla vill till Kalmar. Ja, det är så. Alla vill. Bra, bra där. Avslutningsvis då. Vad kan vi liksom förvänta oss av Nisse Fröling säsongen 2021? Förhoppningsvis mycket fart på plan. Och att jag är på plan hela tiden. 90 minuter varje enda match. Och förhoppningsvis mycket mål. Och kanske kommer Nisses hörna tillbaka. Ja, kanske, det vet vi inte. Får se. Kanske vill fansen ha lite mer videos på de nya spelarna. Mycket bra. Mm. Tack så mycket, Nisse Fröling, för att du kom hit. Tack. Vi tar ett break och efter pausen är vi tillbaka med vår klubbchef Marcus Rosenlund. Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Välkommen tillbaka till Studio Kalmar FF och välkommen in i studion, säger vi till Marcus Rosen. Petad av Nisse Fröling. Ja, bänkar då. Ja. Hur känns det? Ja, det är hårt. Va? Det... Men du är ju, det får man ändå fylla i där, du är ju en oerhörd tävlingsmänniska, har jag insett. Ja, jag är dålig förlorare kanske. Ja, det är så. Ja, det må man nog erkänna. Hur liksom avspeglas det sig i organisationen? Är det mycket tävling där uppe nu eller? Nej, jag gör inte så mycket nu tyvärr tävlingsmässigt. Men, men i min historik så kan det nog vara någon golfklubba som har flygit upp i någon gran och någon klubba som har gått av. Men det kommer ut ibland. Jag gillar inte att förlora. Spel hemma då? Ja, det är lika allvarligt det. Fråga mina barn. Ja. Du var ju, nu outar jag här lite, men du var ju helt okontaktbar under kvalet här när du gick runt uppe i logerna här. Hur mådde du under de här två kvalmatcherna? Eller första matchen får jag säga. Första 10 i Jönköping mådde jag inte bra. Det gjorde ingen. Nej, men det var väl jobbigt på ett sätt. Det var det nog. Sen är det så att oavsett om jag ser fotboll, jag är ganska inne i det jag tittar på alltid. Jag är koncentrerad på det jag ser. Jag gillar inte att folk pratar med mig. Och det var det några i ville göra. Och då var inte jag kontaktbar. Och det hade nog inte varit på en vanlig match heller. Även om det var ett kval. Mm. Men var du så här innan du klev in i Kalmar FF också? Absolut. Vad jobbigt. Nej, men när jag satt på läktaren på familjeläktaren med min dotter, då ville jag se matchen. Och om du satt någon kompis några rad ner så ville de gärna prata. Nej, nu är det fotboll. Ja, men så är det. Social kille. Mycket social kille. Jag kan vara trevlig ibland. Du, om vi ska prata lite sportsligt med dig. Nu är kanske smekmånaden slut här. Det kom lite motgång i resultat och så vidare. Hur hanterar ni att det börjar knorras lite nu i diverse medier och kanske lite supporterled kring de resultaten som har varit mot Oskarshamn och Landskrona? Nej, men jag tror jag beskrev det här för två studier sen, att liksom, det här är en process som kommer ta tid och vi måste ha tålamod. Och det är viktigt att vi internt har tålamod och ge tiden att jobba med den här förändringen som vi genomgår just nu. Så att jag tycker att utifrån hur stämningen är på kontor och sånt, absolut inte. Tvärtom, vi håller i det och det är tålamod som gäller och det kommer ta tid. Så är det. Det är ju några skador i truppen trots allt, många är på bättringsvägen. Finns det resurser för Jörgen att kunna plocka in någonting extra om det skulle vara så att någon skada håller i sig? Ja, generellt sett när man får, om man får en längre skada så blir det ju en sjukskrivning av det och då får man ju en mindre lönekostnad och då finns ju alltid utrymme att titta på hur man använder den potten pengar då, som frigörs. Så det är klart att vi värderar det hela tiden. Super. Mm. Du, det är på gång ett årsmöte här i nästa vecka. Två veckor, förlåt. Det fjärde mars. Fjärde mars. Torsdag 4 mars. Och hur blir det något årsmöte överhuvudtaget? Ja, det blir ett årsmöte. Det blir ett årsmöte. Det är faktiskt att imorgon kommer vi publicera årsbokslutet tillsammans med verksamhetsberättelse och revisionsberättelse på hemsidan. Det kommer också information hur man då joinar det här mötet och på grund av pandemin så kommer det vara digitalt så man kommer kunna delta var man än befinner sig och det vi har märkt tidigare när vi kör digitala möten, medlemsmöten är att intresset är ju faktiskt kanske större, vi får fler deltagare så att sist hade vi någonstans runt 270 som deltog på medlemsmöte så jag tror att det blir ganska välbesökt medlemsmöte eller årsmöte men dock då digitalt. Så att imorgon kommer det komma ut ett batteri med information och hur man tar sig dit och hur man anmäler sig och allting runt resultatet runt föreningen 2020. Hur många tror du kommer ansluta till årsmötet? Jag har ju sagt till ett gäng som jag jobbar med att vi snudd 300 tror jag. Ja. Det tror jag.
Och många av dem som går på årsmötet, förutom att de ser fram emot årsmötet, så brukar man se fram emot en fika då ju med medlemsvänner då. Ja. Och det är ju faktiskt första torsdagen i mars. Och jag har hört ett rykte om att det eventuellt ska bjudas på någonting mobilt. Ja, nej, men vi har tittat tillsammans med en av våra samhällspartner, Danske Vinbageriet. Vi kommer ta fram en liten FF-bakelse som man kommer kunna hämta ut här på kontoret och tillsammans med kanske årsberättelsen eller vad man nu vill hämta. Och då kommer vi ta en liten peng för det, och det kommer gå till vårt samhällsprojekt Kalmar FF med hjärtat. Så att man får den här tårtan, så man kan ha den på årsmötet hemma, den lilla bakelsen, och samtidigt njuta av den goda smaken och följa mötet. Så det kommer finnas här, mer information kommer komma ut på hemsidan inom kort. Trevligt, på absolut. Alla sätt och vis. Mm, absolut. Peter, har du någon fråga till Marcus? Nej, inte idag. Inte idag. Men är du nöjd med bokslutet? Ja, jag uttalade mig om det var ganska tidigt efter kvalmatchen, tror jag. Och den lilla prognosen jag lade stämmer ganska exakt faktiskt. Det slår på någon krona. Spännande. Så att håll ut imorgon, någon gång under dagen, så kommer det ut. Så ser man svart på vitt exakt vad det blev. Super. Tack så mycket, Marcus, för det. Årsmötet, det signar man upp då... Man anmäler sig, ja, antar jag, via hemsidan. Ja. All information kommer där. Jajamän. Och var med på det. Och det här med massipantårtan lät ju fantastiskt trevligt. Ja. På alla sätt och vis. Både gott och gott nyttigt. Gott och trevligt. Ja, eller nyttigt kanske på ett annat sätt. Efter pausen är vi tillbaka med vår nya chefsscout, Peter Svärd. Det ska bli kul. Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Studio Kalmar FF, och vi säger välkommen in i studion till Peter Svärd. Tack ska du ha. Och välkommen tillbaka till Kalmar FF. Väldigt roligt, ja. Ja, det är lite oväntat kanske många tycker, eller? Ja, ja, det är klart, det är en helt ny roll på ena sättet, och jag har varit där tidigare och det är klart, men jag, ja, det kändes väldigt inspirerande när jag pratade med Jörgen och Jens, och då är deras idé om hur det här skulle byggas i framtiden och sådär, så att det känns väldigt spännande. Ja, du har ju onekligen en rutin, en stark rutin som tränare. Är du klar med tränaryrket nu, eller? Det är ju, jag har lärt att man ska inte stänga så mycket dörrar i någon bransch, kanske inte i den här branschen heller, men det här känns väldigt, väldigt inspirerande, och det, man får vara ödmjuk när man går in i det här. Man har sitt eget tränaröga, men nu ska man titta utifrån mer objektiva saker som tränarteamet vill jobba med, och så att man inte blir för mycket liksom tillbaka i sitt eget öga, utan man måste titta utifrån hur ser spelet ut här och hur vill vi ha det och alla de här sakerna. Så det är massor att lära sig, men kanske lite enklare att lära sig när man har lite rutin på fotbollen. Ja, beskriv din arbetsuppgift. Vad är det du gör? Ja, det är ju egentligen att utifrån spelprofil, spelmodell, att optimera och hitta ökad träffsäkerhet på att hitta spelare som passar in för Kalmar FF, för så kan lyfta laget på planen här ute, men också säkerställa återväxten från akademi och så vidare in i A-laget och kvaliteten och alla de här sakerna. Och det innebär att kolla på väldigt mycket fotboll och väldigt många fotbollsspelare? Ja, det gör det ju, men det kanske utifrån ett perspektiv där jag tidigare har tittat mycket på laget, organisationen, hur ser det ut, hur ska vi möta dem med vårt lag och så vidare. Nu blir det mer att identifiera vilka spelare i de olika lagen som vi har tittat på kan vara intressanta för oss, en eller två, kanske bara en. Mm. Och så fokusera och titta på de individuella spelarna istället för på helheten. Det låter som ett ganska kul jobb. Ja, det är väldigt spännande. Men det blir mycket fotboll, och det är liksom på ett annat sätt. Det är inte så att man är bunden, nu ska man vara på plan 7 dagar i veckan, utan nu är det mer att hitta en struktur och ett sätt att jobba med och se mycket fotboll. Det finns ju hur mycket live, olika scoutingplattformar. Sen vet vi också att när det gäller Allsvenskan och Superettan, så sänds ju massor med matcher på TV. Så att det finns alla möjligheter. Mm. Ja, vi pratade ju här förra veckan. Mm. En intervju med dig och Jörgen där. Och vi pratade just om det här begreppet scouting. Att Sverige var lite sent på bollen när det gäller den delen, att man har identifierat en person som ska syssla med det här. Mm. Varför tror du det har varit så? Jag tror egentligen det handlar ju om prioriteringar, ekonomi, och jag menar, man kan backa bandet kanske, nu är det väl snart lite mer än 20 år sedan, då fanns det en person som var helt ställd runt ett fotbollslag. Mm. När det fanns en tränare som huvudtränare som var helt ställd i Allsvenskan.
Idag är det ju i Kalmar FF kanske väldigt, väldigt många fler, men scoutingrollen har ju blivit mer och mer uppmärksammad de sista åren. Men tittar man ut i motsvarande länder av Sveriges storlek så är den ju väldigt mycket mer omfattande och varit tidigare ute. Så att jag tror att det är bara på början och att det kommer att utvecklas och att väldigt många fler lag kommer att jobba mer med att ha någon person som är ansvarig för att bygga upp någon form av scouting kopplat till klubbens idé. För tittar man krasst på det så är ju vinsterna ganska stora. Om man får en metodik och en systematik i detta. Dels att man kanske bygger en platå eller en plattform med massa olika spelare. Att man blir mycket, mycket, mycket tydligare vad man vill ha in specifikt. Man borde kanske börjat jobba med det här mycket tidigare i svensk fotboll egentligen. Ja, det kan man ju tycka. Sen så kan man ju liksom, får ju liksom utgå från nuläget och titta framåt. Men det, rent teoretiskt sett så borde det vara så här att det säkrar ju investeringen på ett väldigt mycket bättre sätt. Och man kan ha bättre underlag för det man tittar på. Föreningen äger också idén utifrån att rekrytera spelare. För att man ofta rekryterar man ju spelare liksom och rätt. Och kanske inte, framförallt om man tar dem till akademin, så får man inte utväxling för dem i A-laget förrän kanske år 3, år 4, år 5. Mm. Och då måste ju idén i hur man spelar och man rekryterar spelare ändå stämma överens över den perioden. Så att det får inte skifta för mycket i förhållande till vilka tränare som finns i föreningen, utan det måste finnas en idé och där klubben äger den. Och klubben ansvarar också för att anställa tränare som passar in i det sättet man vill spela på. Och därför kan man bli långsiktig. Ja, men så är det ju. Ja. Helgen som var då, så antar jag att du såg x antal matcher. Mm. Hur många såg du? Nej, men jag såg väl en 4-5 matcher under helgen som var. Var att titta live på Malmö-Mjällby. Som spelades i fredags, och så var jag tittade på HIF mot Göteborg i lördag. Så såg jag ju Kalmar mot Landskrona då på tv i söndags, och så har jag tittat lite grann på några matcher, inte hela matcher då, men för att titta på enstaka spelare som skulle kunna vara intressanta för Kalmar framöver. Mm. Och det tänker du berätta vilka de är? Ja, det finns ju viss hemlighet i den här branschen överlag när det gäller sådana här saker, men det som är fokus just nu är ju att titta på och skaffa sig en framförhållning och kunna vara proaktiv mot sommaren och mot nästa fönster utifrån det som vi bygger upp nu. Men eftersom det är också ett blankt papper när jag startar till viss del, så är det också väldigt mycket att bygga struktur och metodik kring de här sakerna i hur vi vill jobba. Mm. Rent konkret, gör ni något specifikt just nu? Jag tänker på målvaktsfrågan till exempel. Där finns det bara två målvakter nu. Ja. Hur tänker ni där? Nej, men rent konkret så är det väl så just nu att truppen exklusive då en tredje målvakt i A-truppen är ju numerärt full. Men sen är det ju hela tiden en värdering och bedömning nästan från dag till dag, där tränarteamen är väldigt involverade i de här sakerna. Mm. Men så att just nu så är det att vi ska av marknaden för att vara beredda om det händer saker. Vi har inte någon konkret diskussion igång med till exempel en målvaktsfrågan. Utan Lukas och Tobias är de som jobbar med det just nu. Mm. Hur tänker ni runt mittbacksproblematiken då med skadorna här? Men vi följer ju den, tittar på hur ser truppen ut, hur ser det ut underifrån och hur presterar de här spelarna och värderar det hela tiden. Försöker skaffa oss en beredskap för om vi behöver göra olika saker i olika positioner. Men just nu så är det liksom en utvärdering nästan från dag till dag. Mm. Det är mer att du lyfter blicken nu då? Lyfter blicken, precis. Mm, okay. Jag tänkte på det också, vi var inne på det initialt där. Rekrytering och scouting, att det har liksom blivit mer viktigt för föreningarna, och det är klart, ekonomin spelar ju självklart roll i detta. Men när du var här 15-17, hur jobbar ni då med rekryteringen? Nej, men det var väl ett sätt att liksom att det kommer ju, dels så har man ju ett behov utifrån det spelsättet som man har och utifrån den truppsituationen som finns i det läget. Och sen är det ju så att då jobbar vi konkret, var det ju Thomas och jag som var huvudansvariga för fotbollen i det läget, och då det är klart att väldigt mycket av vårt nätverk och de spelarna som fanns runt omkring i den banken så att säga som kunde bli aktuella. Sen är det ju också så fortfarande, rådgivare, scouter finns ju med som en del i att
att få information och uppdatering på vilka spelare som är tillgängliga på marknaden. Mm. Så de fanns ju med i det läget. Det som man inte kunde göra när man inte har scout är att kunna titta på spelarna och följa spelaren så många gånger som man kanske egentligen vill, noggrannheten kring det att titta på spelare i den här utsträckningen som man kan göra när man har en scout som har tid att lägga den tiden på att följa upp spelare och titta på dem flera gånger. Mm. Mm. Jag tänkte på det också, det här med att träffa rätt. Det vet ju alla att det är rätt svårt, oavsett hur mycket pengar man har tillgängliga. Har du något sånt här liksom bra och dålig rekrytering som du skulle kunna vilja delge oss här? Som du känner att här hittar vi verkligen rätt? Nej, men alltså, utifrån ett Kalmar-perspektiv så är det ju klart att Marcus Antonsson som var en konkret spelare som fanns med i pipeline när jag kom hit och som Thomas och övriga hade identifierat innan jag kom in i bilden och jag träffade Marcus på vägen och tittade på honom på de klippen som fanns och tittade på matcher som han hade spelat och så vidare. Och det var ju också en profil där man sökte en målskytt, en effektiv målskytt. Så är det ju naturligtvis så att det blev en lyckad värvning där man också ville ha någon form av försäljningspotential. Och det gick ju hela vägen så att säga. Så är det. Och det händer ju inte så ofta. Det händer inte så ofta och det är lite grann det som också är viktigt att veta, att man får inte landa i ett läge där man blir liksom för rädd och för feg för att rekrytera spelare för att man inte ska göra fel. För fel kommer man göra och det passar inte in och det är kanske liksom olika saker som gör att det inte kommer att fungera. Men däremot så måste ju kravet vara att man ska öka träffsäkerheten och träffa rätt fler gånger. Och sen är det ju alltid så här också pedagogiskt, är det ju en utmaning ibland att gentemot supportrar, publik, kanske till och med ibland mot det egna laget, att när man rekryterar en spelare så är det inte alltid för att den ska prestera dag ett. Nej. Utan det kan ju också vara så att den ska prestera om 6 månader eller 12 månader i det här i spelarlogistiken. Och sen är det klart att varje spelare får gärna prestera dag ett, men det kan också vara på olika sätt och olika syfte med en rekrytering. Så det är också viktigt, typ att man tar Lukas Röse och Noah Chamoun nu till exempel som har kommit in som unga spelare. Ja, just det. Och där vi tror att det är väldigt stark allsvensk potential i de spelarna. Men också ska de också få tid på sig att hitta den prestationen och komma in i det. Och de får gärna prestera före än efter, men det kommer ta lite tid. Och det måste man förstå också som supporter och publik. Hur bakbunden känner ni utav ekonomin just nu? Ja, men det är alltid de begränsningar om man sitter i Manchester City eller man sitter i Kalmar. Men det viktiga är någonstans att man har en idé om att ja, men det här är vår struktur när det gäller löner, det här är vår möjlighet. Kan vi kanske just nu bara rekrytera Bosman-spelare så vet man det, vilket innebär att det gör ju rekryteringen effektivare, för du kan filtrera ut och väck massor med spelare när du skaffar dig en bild av att det här är det som vi ska jobba med. Då får du en väldigt mycket mindre grupp spelare som du tittar på och då kan du bli effektivare och bättre och mer pricksäker på den gruppen. Mm. Och slipper varken titta på spelare som ligger för lågt eller för högt. Jobbar ni med en skugglag nu eller? Hur gör ni? Ja, det är ju en del i scoutingen som när man gäller att vara proaktiv. Det gäller att skapa sig liksom team kanske som bygger på att som du säger, skugglag eller shadow team där man har identifierat ett antal spelare som du följer, och när man är liksom i ett skarpt läge så ska man kunna ha titta på dem ett antal gånger tidigare och så ska man kunna liksom rätt så snabbt kunna rulla igång de här processerna och slippa börja liksom direkt att nu fick vi en spelare skadad i mittbackspositionen och då ska vi helst ha några spelare som vi vet att de är möjliga utifrån en ekonomisk bild, de är möjliga utifrån en spelarprofil, de är möjliga utifrån en kontraktsituation och så vidare. Och sen så får det ju vara levande ska jag säga, dokument, för det måste ju hela tiden uppdateras och följas upp naturligtvis. Justeras. Många föreningar runt om i världen, inte minst i Sverige, är liksom i ekonomisk brygga. Ja. Fast inte riktigt Kalmar FF, om man nu får lyssna till det årsbokslutet som kommer här nu. Hur påverkar det Kalmar FFs situation, liksom marknaden? Hur ser den ut nu, marknaden? Nej, men alltså man bara tittar utifrån Kalmars perspektiv så äger man ju rekryteringen av spelare på ett helt annat sätt när man förhåller sig till en stabil ekonomi.
Och det tror jag på något vis också effektiviserar sökandet och därmed också träffsäkerheten i slutändan när det gäller att hitta spelare. Och jag vet inte sen om du menar att man kan spelarna välja en klubb som har en stabil ekonomi i förhållande till en klubb som har mindre stabil ekonomi, så kanske det ändå är så att de väljer det kontraktet som kanske är mest finansiellt bäst för spelarna då. Men över tid så tror jag för Kalmar FFs del så är det ju viktigt att ha en stabil plattform, en ekonomi som är långsiktigt hållbar så man steg för steg kan flytta fram, kanske lite grann med hjälp av att man kan öka sina intäkter och gå den vägen istället. Mm. Och då tror jag att det blir bättre att vara pricksäker i sin scouting också. För ambitionen måste ju ändå att få upp snittlönen lite grann som är på 35 000 idag. Den låg på 54 innan. Mm, va? För det är väl också en konkurrens. Ja, men det vi hade ju ett av mina första möten här, så satt vi liksom i fotbollsgruppen där Anders och Jocke är med från styrelsen. Mm. Det är en väldigt tydlig medvetenhet om att man måste gå den vägen istället för att chansa på att ha högre löner och så tror vi kan ta in bättre spelare, så kan vi sälja, så kan vi täcka upp någon förlust ekonomiskt kanske. På det sättet, och då blir det ju liksom, då hamnar man lätt i situationer där man inte kontrollerar situationen utan man hamnar i panik och vill göra korta lösningar och så vidare. Så att mer långsiktighet och mer tålamod så tror jag det är lättare att utveckla en bra prestation och ett bra resultat på plan. Mm. Jag tänkte också på det, vi kan väl smyga in lite kupp här också. Jag vet ju att du var och tittade på Umeå mot, vad heter de, Neuros, va? Neuros, ja. Mm. I Stockholm. Vad var det du såg där? Vad är det för lag Kalmar möter nu på söndag? Umeå är ju ett lag som degraderas från Superettan och har bytt ut ganska mycket spelare. Men de var väldigt tydliga i sitt sätt i hur de ville formera sig både offensivt och defensivt. Och hade en tydlig idé. Nu är det ju också en annan matchdignitet när man kommer ner till Kalmar och ska möta ett allsvenskt lag och kommer att uppträda på det sättet här nere. Men vi har pratat med tränarteamet med Rasmus och Douglas och Donald Henrik och Stefan. Så de har fått en uppdatering om Umeå, så att jag hoppas att det ska vara en liten hjälp till att kunna vinna på söndag. Vad varnar du för då? Nej, men alltså, de har ju en väldigt tydlig idé när det gäller att attackera snabbt och kunna spela sig ur motståndarens press. Så lyckas de med det och så kommer de kunna ställa till problem för Kalmar. Men samtidigt så har Kalmar kanske en större individuell kvalitet men också ett kollektiv som ska kunna manövrera ut. Mm. Avslutningsvis då, hur många matcher blir det i denna helgen att se på? Nej, men vi får väl liksom, det blir ju säkert, nu sätter kuppen igång och jag satt just nu innan jag gick ner här nere och tittade igenom där, så där är ju spel både lördag, söndag, måndag, så att det blir ju en eller två matcher varje dag där som man kan se och titta på spelare. Mm. Har du något sånt här litet kontrollton hemma med jättemånga TV-apparater så du kan följa många matcher? Nej, jag har inte det. Jag håller mig till det en TV-apparat, så får jag titta på andra i efterhand i så fall. Ja. Men du, det är väl lite bökigt nu att ta sig runt i pandemitider? Ja, men det är så. Det är ju tydliga restriktioner på att komma in på matcherna. Du måste finnas med på en lista för att kunna komma in i Malmö eller Helsingborg. Och det är begränsat hur du kan förflytta dig. Det är inget tvekan om det. Mm. Det är tur TV:n finns. Ja, det är bra. Ja, men det känns som att du har ett bra kontaktnät också. Och kunna finta in dig på lite matcher. Ja, jag vet inte om det är läge att finta in sig just nu. Så det blir väl mot regelsystemet och då blir det väl lite andra saker. Passa sig. Bad will. Mm. Ja. Så är det. Hörru Peter, kul att ha dig tillbaka i Kalmar FF. Ett intressant samtal, intressant jobb. Vi önskar dig lycka till. Tack så mycket. Mm. Tack Peter. Vi ska få runda av Studio Kalmar FF för denna gången, Peter. Men jag tänker ändå lite reflektion. Vi har haft intressanta samtal. Vi börjar med Nils Fröling. Vad tankar efter samtalet? Ja, det är det första jag tänker på. Liksom det här att han vill vara på planen i år. Fullt ut. Tittar man på hans session i Kalmar så är det egentligen bara under 19. Han spelade frekvent. År 1, 18 när han fick börja så var det också lite klent. Då spelade han väl 7+7 om jag kommer ihåg rätt. Var lite småskadad då också. Så att han behöver verkligen ett år där han spelar fotboll.
Och som han var inne lite grann på själv då, att han kanske skulle tänka lite grann på att inte alltid gå 100 i alla situationer som, men det är ju svårt, i hans natur ligger väl det. Mm. Så att just att han måste vara på plan, det tror jag är det viktigaste, både för honom och för Kalmar FF. Och att han skulle göra fler mål, det säger väl ingen nej till. Nej, för de här förväntningarna kring Nils Fröling, de kommer ju liksom bara fortsätta att byggas på. Och att hantera det kommer ju vara en utmaning. Ja, med tanke på att det var sånt intresse för honom efter den förra säsongen, så är det ju fler än Kalmar FF som ser potentialen i Nils Fröling. Mm. Och därför är det viktigt, tror jag, att föreningen börjar jobba nu med en förlängning med honom, eftersom man har ett kontrakt som går ut efter 2021. Det tror jag är jätteviktigt. Och han berättade att han är tillgänglig på söndag mot Umeå. Hur viktig är Nils Fröling för Henrik Rydström på söndag? Ja, på söndag är viktig självklart, men framåt tror jag han blir jätteviktig. Kanske den enskilt viktigaste pjäsen offensivt. En hel Nils Fröling tror jag kan bli väldigt avgörande för det offensiva spelet för Kalmar FF. Nils Fröling, alltså spännande att följa, och vi hoppas ur ett FF-perspektiv att han får hålla sig hel och frisk. Absolut. In i Allsvenskan. Och sen Marcus Rosenlund. Det var inte så mycket mer, det var mest prat om årsmötet. Kan du komma åt årsmötet eller? Jag vet, jag är ju inte medlem. Nej. Så att, det vet jag inte då. Det får jag väl inte då. Nej. Men... Som journalist kunde jag ju gå dit när jag var anställd, så kunde vi ju få tillträde till årsmötet. Så generösa var Kalmar FF så att vi kom in där. Men en reflektion kring att det har blivit ett, liksom, ett ökat intresse för medlemsmöten och årsmöten i dessa tider. Vad beror det på, tror du? Ja, men det är det här uppdämda behovet, tror jag. Att man inte själv får gå på idrott eller på fotboll och sitta på guldfagen gör att man blir jätteintresserad av allting. Man vill vara delaktig på ett annat sätt. Annars kan du gå hit och sätta dig och köta med dina polare eller stå på läktaren där. Så att jag tror att det finns ett uppdämt behov av fotboll helt enkelt. Att få prata fotboll, titta på fotboll. Så att det tror jag är en viktig del. Och att den här situationen också har tvingat klubbarna och föreningarna in i digitaliseringen, och man har tvingats att kanske bli lite mer transparenta och kunna bjuda lite mer till sina fans, kan också vara en anledning. Absolut, det håller jag med om. Och sist, men absolut inte minst då, Peter Svärd, som nu är ny scout då i Kalmar FF. Och vi ska ju flagga för att det finns en lite längre intervju med Peter och Jörgen på kalmarff.se som du har gjort. Men om du bara får fritt spekulera, är det bra eller dåligt? Jättebra. Framförallt så är ju tjänsten jättebra, att man tillsätter den här, att man... Tänk till de banorna, det är ju inte alla som gör det. Vi fick ju reda på att vi i Sverige är lite tvåa på bollen när det gäller scoutingverksamhet, eller i alla fall har en person som är ansvarig för scoutingen. På sikt tror jag det kommer bli jättebra för Kalmar FF, just det här att bli mer träffsäker. För det har väl kanske inte varit föreningens bästa gren de senaste säsongerna, när man tittar på hur man har byggt trupper, utan det har ju egentligen kostat väldigt mycket onödiga pengar. Man har alltså skrivit långa kontrakt med spelare som inte har tillfört någonting sportsligt eller som inte har blivit någon vidareförsäljning på. Och då blir det egentligen bara en kostnad som man ska hantera istället. Så nu kanske man kan bygga upp en spelarbank och en större träffsäkerhet och kunna ha lite kortare avstånd mellan beslut eller tips till beslut. Och att man inte hela tiden måste börja på ruta ett om man behöver en ny vänsterback eller en central mittfältare. Det tror jag är den stora vinsten. Plus då att man får en bättre koll på fotboll generellt om man har en person som tittar på matcher. Och framförallt då, som man sa, att han tittar specifikt på vissa spelare som skulle kunna vara intressanta utifrån den filtrering som man har bestämt sig för i föreningen. Så att jag kan bara se plusvarianter på det här. Och Peter Svärds meritlista... Mjällby, Helsingborg, Hässleholm, Åtvidaberg, Kalmar FF, Trelleborg senast. Det säger kanske inte per automatik att man är en bra scout, men man skojar inte bort den erfarenheten. Nej, men ett fotbollsöga har man ju naturligtvis. Och sen var det som Peter sa också, att han kanske får ta av sig sina tränarglasögon och tänka bort hur han skulle vilja ha, vilka spelare han skulle vilja ha, utan vilka spelare Kalmar FF behöver. Så att jag tror ju att det är ett stort plus att man har en tränare, en före detta, om vi nu ska säga före detta tränare på den positionen. Det tror jag är ett jättebra, ett stort plus för föreningen.
Avslutningsvis, Landskrona senast här hemma, förlust 0-2. Är det, behöver vi vara oroliga? Nej, inte nu. Tre matcher och i match 1 så var 8 A-trupp spelare borta, nu senast 7. Och 6-7 stycken av dem är ju potentiella, ska kanske spela från start. Så att det är ju, det har gått kort tid och det har varit lite tid för den här inlärningsprocessen, en månad ungefär, eller lite drygt. Så att vi får nog vänta lite grann med att det är ju faktiskt i april som vi ska se åt vilket håll det här lutar. Så att hav tålamod. Men trots allt så sparkar ändå Svenska Cupen igång nu på söndag. En kort analys på gruppen, vad säger du om den gruppen som Kalmar FF har hamnat i? Ja, men det är väl påminner lite grann om fjolårets grupp när man hade Jönköping, Örgryte plus AIK då. Just det. Att man klarade av, man spelade över 5-0 mot Jönköping, 3-0 mot ÖIS och sen torskar man i Stockholm då med 3-1. Det är väl ungefär lite upplägg här om man möjlighet, tycker jag, borde slå Umeå och Brage på, hemma på Gasten och sen blir det liksom avgörande match upp i Stockholm då mot Djurgården. Så att ungefär som i fjol, se om man kan ta det ett steg till i år då och komma in i ett slutspel. Spännande. Match alltså här på Gasten på söndag klockan 12. Och förutom det så är det strax årsmöte då. 4 mars, torsdag. Anmäl er till det och missa inte chansen då att kunna beställa en marsipantårta från danska vinerbageriet. Hörrni, tack så mycket Peter för att du kom hit. Tack själv Martin. Och tack så mycket för att ni tittade eller lyssnade på oss. För vi finns också i poddversion, visste du det Peter? Nej, det är klart. Nej, nu. Det är klart, det är klart. Så vill man höra på den här intervjun så finns den också även i poddformat. Vilket kan vara skönt när man är ute och springer eller vad som helst. Ha en fortsatt trevlig vecka så syns vi nästa vecka. Hej!